Då tar vi ett nytt DIY-projekt. Även den är lampskärm, precis som den förra. Då använder jag den här stommen. Det är exakt samma stomme som till den andra. Som jag gjorde innan. Som var till det här sovrummet. Den här ska jag in i barnrummet. Och det är samma sorts stomme. Här ser man att man kan ha den. Den här ringen uppåt. Då är den taklampa. Du kan vrida den neråt. Så kan du ha den som golvlampa. Den här ska upp i taket upp, så då ska sitta sådär. Och jag tänkte dekorera den med ett sånt här trasmattenystan, som jag kallar det för i alla fall. Där är alltså tänkt en trasmatta. Men den tänkte jag klä in den här skärmen med istället. Det är lite krångligt med den här bågen i, men ska pröva i alla fall. Nu ska jag hitta ändå på den här. Jag bara sätter fast den så, och sen använder jag en sån här klamme. Sen tänker jag helt enkelt bara vrida runt den. Och jag struntar i att det här lilla sticker ut trådar och sånt där. För jag vill ha den lite rough. Samtidigt så sträcker jag tyget så att det ser snyggare ut. Den här stommen köpte jag på Erikshjälpen för 15 kronor. Den ser ni i min första vlogg. Nu vill vi se när jag köpte den. Så jag tycker sånt här är jättekul att hålla på med. Kul att förverkliga idéer som man kommer på hela tiden. Och nu under pandemin så har man verkligen tid att hålla på med det, som man egentligen inte ska vara ute så mycket bland folk. Jag kommer nog minska min andel att vara ute för att jag kan reda ut det här. Jag har fått lite hosta, så att jag försöker att hålla mig hemma lite mer nu. Jag tror inte det är coronan, men jag har inte hostat på ja, halvdygn kanske det är nu eller något. Men håller mig ändå mer hemma. Så rörigt. Så vi virar in sig i. Stormen här hela tiden. De här trasmattenystarna brukar oftast vara väldigt billiga. Jag har hittat sådana på återvinningen, då kostar de 5 kronor styck. Sen när jag hittar vissa på hjärta till hjärta, då har de oftast satt ihop en påse och den brukar kosta 10 kronor och då är det oftast 3 nystan i eller något sånt. Så, jag ska visa lite hur det ser ut nu. Där ser det ut.
ska vi ta det här runt hela vägen. Jag tror faktiskt den här blir väldigt snygg i slutändan. Jag låter de här remsorna överlappa. Inte bli några springor. Det kan hända att det blir störningsljud för de håller på att renovera nästa lägenhet här nere nu efter vattenläckan. Vi har haft två vattenläckor på kort tid, jag vet inte riktigt. Så det är lite oljud här på vardagarna. Det verkar inte vara lika kraftig läcka i lägenheten på andra våningen som det var på första. Jag har fortfarande inte golvet där på plats, utan det är som en stor jäkla grop i hallen, och jag tror den även går ut i köket, för jag har ju rivit hela badrummet i den under lägenheten. Jag vet inte vart det är köket, så jag vet, men jag kan inte se in genom lägenhetsdörren in, så att jag kan bara se vad som är inte i hallen. Han är lite nyfiken av sig. Nackdelen med sådana här nystan är att de kan rulla ihop sig. Vilket även gör med virkat garn, har jag märkt. Så när jag gjorde korgen så var jag tvungen att vira runt den innan jag kunde limma fast den. Vilket ledde rätt så ofta att jag var tvungen att limma om, för smältlimmet kan torka innan jag satt fast garnet. Men den blev ju klar i alla fall. Jag ska se till att det här överlappar den ju inte riktigt. Jag har ett nystan till, men jag tror inte jag behöver ha mer än ett, för det är ändå rätt mycket på sådana här nystan. Och jag tyckte det här nystanet var finast, med vitt med blå blommor. Och eftersom barnen delar rum så spelar det ingen roll. Och inte så, nu skulle vi se om att det är blommor på hans lampskärm heller. Inte nu i alla fall, han blir tre nästa månad. Han pratar inte ens än, och några få ord i alla fall, men han pratar inga meningar eller någonting. Jag tror det kommer loss när han väl börjar på förskolan sen efter sommaren. Nu gör jag så har jag glömt att försöka spänna åt. Det är så skön avkoppling. Och hålla på med så DIY-projekt. Och vad är de här nysten har firat sig så himla mycket. Man vill inte ha korvar på precis. Nu har det släppt. Jag känner att det här inte är det bästa för mig, för jag har extremt ont i min höger handled. Jag tror jag har inflammationer som inte vill
ner sig. Och även i fötterna. Kanske ni undrar hur jag tänker liksom få det här att fästa. Men jag tänkte bara limma ändarna på insidan. Så nu behöver inte limma runt om för spänner hela tiden. Så att jag vill bara limma ändarna. Sen när vi väl kommer runt hela. Kanske ni tycker det är konstigt att jag sitter i sängen och gör det här. Men jag tycker det är bekvämast att sitta i sängen. Limma kommer jag definitivt inte göra i sängen. Men själva det här arbetet gör jag i sängen. Eftersom jag inte har så mycket plats annars att vara på. Utan att kunna bli lämnad i fred. Så att jag låser in i sovrummet. Så jag slipper störd. När jag pysslar så vill jag helst sitta i fred i lugn och ro. Jag undrar varför ni tycker att jag tycker att det är skönt att sitta fria. Kanske de flesta tycker att det är skönt att sitta fria när man håller på och pissar. Jag har ju en anledning till, om jag ska säga. Orsaken till att jag vill ha lugn och ro är på grund av en funktionsnedsättning som jag har. Det är Asperger. Det är en neurologisk funktionsnedsättning. Alltså det är något som blir födseln, eller ja, utvecklingen av hjärnan. Som gör att man kan tycka att vissa saker är jobbiga och man kanske beter sig på ett annorlunda vis, tänker annorlunda. Kanske inte kopplar riktigt som vanlig människa skulle göra. Så det, alltså man kan ha så många olika varianter av den här diagnosen så att den finns egentligen inte längre heller. Inte som Asperger men som en del av autismspektrat. Jag kommer prata lite mer om det sen i en annan video. Men som sagt, jag har ju det. Dock så fick inte jag min diagnos förrän jag var 31. Och det är 10 år sedan jag var.
Men delvis är det för att på tjejer så är det svårare att upptäcka än på killar. Jag kan inte begripa varför, men så är det. Och det är att jag har ju alltid varit annorlunda än mot vad vanliga tjejer varit. Jag har aldrig brytt mig om smink. Eller typ, jag använder i så fall en nagellack. Men det har inte blivit först på äldre dagar då. Jag gjorde inte så mycket som liten, för jag har varit nagelbitare, så mina naglar var ju typ bara halva. Så jag trivdes inte riktigt med det. Besvär genom åren innan man upptäckte det här då. Jag har varit mer arbetslös än vad jag jobbat, kan jag säga. Att vara arbetslös gav mig magkatarr. Och som ni vet, om man väl fått magkatarr så går den aldrig bort. Det får man leva med sen. Så jag har ju både jobbat och inte jobbat. Jag är glad nu efter att fått diagnosen och en hel sjukpension att jag slipper den stressen, för det har varit väldigt jobbigt för mig. Jag är glad att jag slipper det nu. Jag har inte haft några omprövningar eller någonting, vilket var tur, för då skulle jag nog inte mitt psyke palla för mig, tror jag. Men som sagt, den största delen för mig i och med det här är ju att jag klarar inte av att sättas på uppgifter jag inte vill göra. Då går jag i baklås. Då stänger jag oftast in mig på toan och grinar. Sen har fått folk väldigt förutfattade meningar. De tror att man är på ett visst sätt, men alla är olika i sina diagnoser, så att det går inte att jämföra den ena med den andra. Men så sett för mig var det att jag klarar inte av jobbstress och inte sättas på en arbetsuppgift jag inte vill göra. Det funkade inte för mig. Vilket jag märkte på min arbetsträning jag hade ett tag. Då var jag faktiskt på en sån här, först satt och gjorde smycken, det gjorde jag själv, det var ingen annan som satt där då. Och sen gick jag över till sygruppen, och då tyckte man först att man ska hålla på och lära sig att sy på papper, det är typ det man gör när man börjar i syslöjden under trean eller något. Men det vill inte jag göra. Jag gjorde väl ett eller två papper, men sen vill jag inte. Nej. Jag vill liksom sy det jag ville sy. Men då kan man inte använda deras tyg då. Så att eftersom jag var där via SOS, så fick jag 200 eller 300 för att köpa tyg för mig.
Han gjorde jag när jag var i Stockholm. Nu är lång. Jag har köpt jag till. Jag kan säga att tygerna används inte så mycket för att när man klickar i det så luddar det som bara den. Så har de tygerna faktiskt kvar. De är väl närmare 8-9 år gamla nu. Så nu vill jag försöka hitta på någonting här. Använder klämman för att då kan man koncentrera sig på att reda ut lystanet utan man ska behöva hålla i änden så den inte åker upp. De här klämlarna är ju väldigt bra att använda. Jag har mycket i mina syprojekt och sånt där och vissa limprojekt och så. Och de här svarta som jag använder har jag köpt på Dollar Store. Jag tror det var en förpackning för 10 kronor eller någonting. Nu har jag några små blå sitter där. De köpte jag på ÖB. De kostar väl max 20 kronor eller någonting. Jag tycker det är bra med olika storlek. Jag tar även bort klämma för att kunna spänna lite mer. Oj. Golvet har mött emellan. Det är golvet. Tygremsan hade hamnat emellan. Med de här lurarna inne. Men som allting i mitt huvud så är allting för smått. Eller mitt huvud är för smått. Jag ska säga att när jag tog studenten så skulle jag hitta studentmössan. Och jag hittade den minsta storleken. Tror det ej, den var för stor. Så den satt ju inte bra alls. Och jag kan inte använda sån här keps med hål och en pigg i. För jag måste ha den längst in. För då hoppar det ju bara ur. Så att ja, huvudet är litet. Och när jag har varit på ultraljud så har de sagt att mina barn också har det. Får vi väl se. Vi har ändå hittat keps och så till sonen, men det gick bra förra sommaren, men nu när vi försöker igen så vill jag inte hålla på huvudet. Nu när det så låter så är det dottern som håller på och slår på den stängda sovrumsdörren här. Har du sett? Snyggt! Jag gillar det. Kanske blir fler sådana här.
Många ser ju att det här jäkla nystan att få på. Snurrar hela tiden. Ja, det är redan maj. Jag tycker tiden går så himla fort nu. Men då är det verkligen gråmulet. För några dagar så stod det att det skulle vara 21 grader och sol idag, men det ändrar ju sig. Märker du det vädret var på onsdag istället. Och då ska vi hålla på och städa balkongen, för det har varit en förvaringsplats nu under höst, vinter och vår. Så vi har lite julsaker och sånt som ska ner i källaren och lite försäljningsgrejer som ska sättas ut och så. Vi har ju inte att fixa en soffa till balkongen. Och vi hittade en på Dollarstore för 500. Men med våra ekonomi så bara, nej, vi kommer inte ha råd med den där soffan. Vi kanske får ta ut köksstolen istället. Men vi båda spelar på ett skrapspel nätet varje dag. Där får man även snurra på ett hjul som man liksom typ samlar på äng. Och kommer man bland de jag vet inte om det är 10 eller 20 främsta, då kan man ju vinna pengar. Förutom på de här skrapgrejerna kan man också vinna pengar. Så när jag hade skrapat en vecka så vann jag 50 kronor där. Sambo vann 50 kronor förra veckan. Men förra veckan så hade jag snurrat på hjulet så pass bra. Så då hamnade jag på fjärde plats i mina poäng. Och då vann jag 750 kronor. Så 500 av de pengarna ska gå till soffan vi köpte, eller ska köpa på Dollarstore. Men vi måste fixa till balkongen först. Så det är så mycket som ligger på den där balkongen. Sen under sommaren så kommer vår balkong stå öppen. Okej, då kommer vi även att flytta ut kattlädret där. Om det håller. Den har ju nämligen på och vässa klorna överallt utom där det är rep. Så jag vet inte. Det är dyrt att hålla på och köpa katträn hela tiden. De är inte billiga inte. Det de har nu, det köpte jag förra sommaren. För 700 eller något. Och de har klöst bort tyget och även papprören än på själva repen som är där. Så att det är ju, ja, jag vet inte om jag ska pröva att göra
några nya rep. Eller man ska slänga kattträet. Eller vad fan som man ska göra. Funderar på att kontakta därifrån vi köpte den och fråga liksom hur länge de hade tänkt att det skulle hålla. Och att de borde göra klöspallarna bara med rep. Eftersom katten har klöser upp till och inte i mitten. Så egentligen är klöstöret förstört. Jag vet inte om jag kan få det stadigt. Som sagt, min tanke är ju främst egentligen och göra ett DIYs för att sälja av. Men vi saknar ju lite grejer i hemmet också. Så att de måste göras de också. Men då ska jag göra några små lampskärmar som ska läggas ut till försäljning. Jag har redan den första DIY-lampan ute på försäljning. Mitt första. Jag gjorde den här bordslampan med rosa fluffigt garn. Jag har, tror jag, 5 lampor av samma sort som ska göras ordning och säljas av. Sen har jag ett antal små lampskärmar som jag ska göra ordning. Så det blir mycket DIY på lampskärmar. Men det är just för att jag har så mycket idéer som jag vill pröva. Varje dag så kollar jag på YouTube för att se om vi hittar några nya intressanta vinklar och se vad annat folk har gjort då. Om man tittar just på amerikanska videos så är det väldigt mycket spraymålning. Det är ganska bra täckande, men jag har liksom ingen bra plats att göra sånt på här. Och sen är allt ska göras distress, som man kallar det för. Att man medvetet gör att grejen ser äldre ut. Lite avskrapad färg och sånt där. Jag ska säga att jag börjar tröttna på det där, för jag tycker visst på vissa grejer kan det vara snyggt när det ser lite gammalt ut. Men jag har sett nog med sådana videos, så jag börjar bli ganska trött på dem. Jag tycker det lika gärna kan vara heltäckande. Och de inte gjort det med typ sandpapper eller någonting, så använder de typ vax för trä eller lack eller något sånt. Men nej, jag tycker om när det är, vad ska jag säga, delmålat.
utan skador eller någonting. Så. De grejerna jag kommer måla sen så kommer det inte vara något. Typ där man försökt göra sakerna äldre. Jag har även ett antal väggklockor också att göra ordning. Jag gjorde faktiskt en väggklocka för några år sedan. Som jag hittade på second hand. Det hade en träram runt. Som jag satte på gjorde så här ett decoupage. Jag tror det var med engelsk konfekt. Godis var det i alla fall. Tråkigt nog så gav urverket upp i den klockan. Så att jag känner bara liksom ingenting man ville slänga pengar på för att fixa. Så vi fick slänga den klockan. Nu hade vi som köksklocka, eller jag hade så köksklocka. Jag vet inte om jag hade den när jag mötte min sambo. Det är lite som gud, sen ska jag göra en väggklocka till sonen nu när han följer nästa månad. Han följer ju liksom i sommar. Så. Men just nu i barnkammaren så sitter min gamla My Little Pony-klocka. Jag tyckte det var väl inte så passande kanske egentligen att ha den där inne. Så när jag fyllde år så var jag och tittade i en av mina favorithobbyaffärer i Linköping. Jag sätter en länk till dem i beskrivningen i alla fall. Och där hittade jag en fyrkantig låda som är just till för att man ska göra väggklockor. Så då köpte jag plus urverk och visare. Har de också där. Sen var jag på Hjärta till Hjärta och då hittade jag scrapbookpapper för 1 krona styck. Så ett av de papperna var själva bakgrunden i klockan och sen ska jag försöka måla både visarna och siffrorna i självlysande färg. Så vi ser hur det går. Jag ska snart börja med den här. Går det bra så kanske jag köper delarna igen och gör andra klockor. Jag har lite andra skräppapper som ligger och skräpar. Såklart behöver man inte ha skräppapper. Man kan använda presentpapper eller helt enkelt målare. Det görs ju vettekopage. Alltså möjligheterna är så många. Det är liksom bara för att precis har satt i gränserna så att och det är väl ungefär mitt tänk med de andra väggarna.
äggklockorna också. Att det är fantasin som sätter gränserna. Så vi får se vad det gör den. Och jag hittar på något sån här projekt med ja, kanske med saker ni bara har hemma. Så googlar jag ut på YouTube. Alltså det finns så mycket DIY-videos som helst. Det är bara skriva DIY. Alltså D-I-Y. Då får du upp massvis med olika pyssel då. Ryskor som gör väldigt mycket video. Den ena har rätt mycket syvideos. Men även mycket som här trash, som man kallar det för, alltså skräp som man helt enkelt gör om till något snyggt eller någonting man behöver. Ungefär som när jag gjorde den här lådan till badrummet. Som var av en gammal godiskartong. Alltså det är ju bara fantasin som sätter gränserna. Ni kan ju liksom hitta hur mycket pyssel som helst. Och har ni barn så är det ju väldigt mycket man kan göra till barnrummet eller att barnen själv sitter och pysslar. Man behöver bara göra gamla vanliga som typ pärlplattor och sånt där. Utan gamla. Det finns ganska mycket DIYs på toarullar till exempel. Du kan klippa ja, små runda delar från de här. Och sen trycker du ihop så det blir som blad. Det är många blommor med. Även sätt som man smör. Juldekorationer. Limmar ihop dem. Sen sätter lim på kanterna. Och sen doppar dem i rött glitter. Sen hänger de upp dem i, ja, i fönstret eller på ytterdörren eller någonting. För att få en liten ljuskänsla. Det finns ju hur mycket som helst. Och vill du hitta ännu mer så rekommenderar jag att gå in på appen. Ja, den finns även på nätet. Det är ju Pinterest. Där folk lägger ut en massa bilder och videos och beskrivningar och allt möjligt sånt där. På grejer de har gjort. Kan även hitta färgläggningsbilder som du kan skriva ut. Så behöver du inte köpa målarblock. Det gjorde man som när jag var liten och måla tusch. Och gick ju alltid tuschen igenom i målarblock och förstörde bilden som var på andra sidan. Så ett rekommendation som du kan göra då är att skriva ut ett antal bilder. Och sen sätter du dem i en pärm. Så har du som en målarbok. Då är det bara att ta ut pappret och ha något bra underlag så du inte kommer ner på bordet istället.
om ditt tunnare papper. Så slipper du förstöra själva motivet bakom. Jag har även gjort så att jag har köpt målarböcker, men är det en bild som man vill måla med tusch så kopierar jag bara bilden istället. Vi har ju sån här alltid ett skrivare så att vi kan ju kopiera också om vi vill. Så det kan man göra. Och då kommer man hitta massor med sådana saker som vi inte kan hitta som målarböcker. På sistone har jag hittat rätt mycket bilder till Super Mario, Nintendo-spelet. Man kan måla både Mario, Luigi, och Toad, och Toadette, och Peach, och Daisy och de här bomberna och Shy Guy och allt vad de heter. Ja, jag har spelat Nintendo. Jag fick mitt 8-bitars i julklapp. Kan jag ha varit 8-9 år tror jag. Komiska ju var då att när mina föräldrar köpte spelet så fanns det redan ett spel i, vilket var Super Mario 3. Mina föräldrar hade inte uppfattat det riktigt, så att jag fick även, de har köpt spelet löst. Så den fick vi gå tillbaka till affären med och välja en annan. Då tyckte brorsan att vi skulle skaffa Ratchet eller vad den heter då. Jag tyckte spelet var dötråkigt. Så jag gick tillbaka och bytte det mot ett Yoshi-spel istället. Dessvärre så blev mitt Nintendo 8-bitars stulet när det blev inbrott i vårt förråd. Jag bodde ihop med min första fästman. Så där försvann den. Men förra året så kom de här miniversionerna på 8-bitars där spelen var i själva konsolen istället. Massvis med olika spel. Jag tror det ska vara 300 eller 500 spel eller någonting. Så då köpte jag det istället. Och jag har väl spelat det några gånger, men nej, jag har inte haft ro att sitta och spela. Jag köpte även ett Xbox, så jag hade ett själv. Så där vi har en sambos. Men sen jag fick Otilia så har jag faktiskt inte spelat någonting. Först är det liksom att ta hand om henne. Och sen när hon var typ ett halvår så flyttade vi hit. Och sen när man liksom inte brytt sig utan sommaren gick åt och hålla på och fixa här hemma. Och vi badade inte en enda gång förra året. Där vi har badplatser i närheten. Det bästa är ju på andra sidan stan. Men tar vi kanske max en och en halv timme. Men jag tror det tar bara kanske en timme att gå dit härifrån. Går.
Och sen eftersom jag har bara syr och så har jag sytt mest eller någon annan hobby. Jag startade den här kanalen i september förra året. Då gjorde jag mest visuals och lite andra svenska butiker också. Tygaffärer och Tiger och TGR som är Flying Tiger Copenhagen. Men ja. Sen har jag ju ett par pysselvideos också. Hur man gör rosor och silkespapper. Den videon är däremot rätt gammal. Den tror jag vi gjorde 6 år sedan tror jag. Vi bodde utanför Katrineholm. Sen har vi, eftersom den låg ute på Sammons kanal då som vi... Ja, vi eller mindre har lite Sammons. Men han la ner sin kanal och då har vi, sparar vi den videon. Och sen... Ja, så går vi upp den på min kanal nu istället då. Så att... Jag tycker ju om att pyssla, det har jag alltid gjort, men jag har inte varit så mångsidig som jag är nu, utan då satt jag mest och färglagde. Men jag har även liksom lärt mig sticka lite. Jag är inte proffs på sticka, jag är inte proffs på virka. Jag är faktiskt en, jag kan grunden på stickning, alltså vätstickning. Jag har lärt mig av det förut, men håller jag det inte igång så glömmer jag bort vad man gör. På virka kan jag göra lite grann. Jag har virkat runda underlägg. Jag har köpt på mattan, men det gick åt helsike. Så där har jag mycket sådana trasor. Mattenystan liggandes. Jag vet, i skolan så skulle man få virka en grytlapp eller någonting. Jag vet inte hur det gick. Jag klarade väl det då, men nu nej. Ett tag så kunde jag göra mormorsrutor, men eftersom jag tog paus från det så har jag totalt glömt hur man gör, och läsa beskrivningar är rena rappakaljan för mig, så det blir ingenting av. Så vi får väl se. Jag har faktiskt några som ligger i påsar i min stora barnpåse. Nu ska vi se om jag kan göra något kul med dem. Kanske fixa dem filt eller kutt eller något sånt. Vi får se vad jag hittar på. Här har vi smittigt. Spänna om det lite. Ja, jag har ju haft lite olika hobbies som jag har slutat med också. Så att,
Ett tag gjorde jag miniatyrrum. Men de gör jag inte längre, så jag håller på att sälja av de sakerna. Jag ska bara göra ett rum i en ljuslåda eller vad man ska kalla det för. Annars skulle det inte bli något mer sånt. Jag var egentligen både i Stockholm. För att det bästa att göra de här tidsskåpen är i såna här gamla vinlådor i trä. I Stockholm fanns det då i alla fall ett enda systembolag som fortfarande fick in de här lådorna för vinet i trä. Annars kommer de ju i pappkartonger. Så jag fick ju åka till den där. Systemet för att hämta de där trälådorna. Man kunde inte ta så många gånger precis, eftersom de är rätt stora, så man tog en max 2. Man hade en varje. Så jag har gjort några. Sen har jag även använt så här högtalarlådor. Jag tog bort all elektronik och använt själva trälådorna. Så att, ja. Så där, du kan använda vilka täta trälådor som helst. Man kan inte använda typ såna äppellådor som man så springer i. Det är också fantastiskt att du kan lika gärna bygga en låda. Sätta miniatyr i, och du kan faktiskt göra mycket miniatyrsaker själv. Du behöver inte köpa färdiga. Det finns en kvinna som bor i Österrike, tror jag. Hon är svenska, men hon skriver sina böcker på svenska. Men hon bor i Österrike då. Och hon gör miniatyrer av så kallat skräp. Ofta har hon använt typ cigarrlådor, det är liksom ingenting vi har här. Jag har faktiskt tillverkat en möbel. Jag tror det var hjälp av hennes bok. Och det var en fåtölj i skinn. Jag hade fyndat en liten skinnbit i någon tygaffär då. Det var ju liksom typ av kartong, den här skinnbiten och lite bomull kanske. Och sen använde jag lite ponybeats till att fixa fötterna till det. Ja, nu är det inte så mycket kvar den här lampan. Vi ser hur jag har gjort det mesta. Så jag tänkte, jag har klart den här lampan, limmar ihop delarna och visar hur det blir. Så ska jag hänga upp den, så får vi se hur det blir. Så vi syns lite senare när den här är klar. Jag kommer nog behöva ta lite paus nu för det är lunch. Men ja, nu kommer slutresultatet i alla fall. Nu är den klar. Jag limmade inte den utan den, utan jag sydde ihop den. Den blev så pass åtdragen så att den biten jag började med, den sitter fast. Så jag sydde bara till änden i den. Nu ska den hängas upp i sonens rum. Så vi återkommer.
Så. Jag hänger den på plats. Testa att tända. Så. Jag blev faktiskt riktigt nöjd. Nu har sovrummet fått nya taklampor. Lämna gärna en kommentar vad du tycker om det. Då syns vi i nästa video. Hej då!